I det här så tänkte jag vi skulle ta och göra ett litet program som ska använda sig av två funktioner. Jag tänker mig att vi har en användare som matar in en viss radie på en cirkel. Och därefter så ska vi ha två funktioner. Den ena funktionen är ansvarig för att räkna ut omkretsen givet den här radien. Och den andra funktionen ska räkna ut volymen på den här sfären med tanke på vilken radie den får in. Det här ska skrivas ut som ett litet svar också. Så för att lösa det där så tar jag och skapar mig en fil som heter 8cirkel.html. Och nu ska vi då göra den här funktionaliteten. Det första jag vill ha är reda på vilken radie som vi ska jobba med. Det hämtar vi in med hjälp av en prompt och vi promptar vilken är radien. Eftersom radien är ett tal så behöver vi köra det här genom parseInt-funktionen som konverterar den här strängen till då ett tal som vi kan räkna med. När vi väl har radien så bör vi räkna ut omkretssvar kan vi kalla det. Och omkretssvar ska returneras i form av ett svar ifrån funktionen omkrets som indata får en viss radie. Vi ska dessutom ha ett volymsvar som fås av funktionen volym efter samma radie. Så vi ska ha två stycken funktionsanrop, en till funktionen omkrets med en viss radie och en till funktionen volym. Därefter så kan vi då skriva ut svaret document.write. Och det vi skriver ut är med radien och vad nu radien var. Den är ju radie stor. Blir. Och så ska vi då se vad det blir här. Vi behöver document.write för att få reda på. Där. Det första vi ska skriva ut är omkretsen. Omkretsen blir omkretssvar stor. Och ska vi skriva ut även volymen också. Volymen blir volymsvar om jag inte minns fel. Sådär. Vi är inte riktigt klara. Det som återstår för oss är att skriva de där två funktionerna. Funktionerna som verkligen ser till att beräkna omkrets och beräkna volymen. Funktionerna skriver vi som omkrets. Och omkrets får reda på en invariabel som är en radie. Och vi behöver dessutom en funktion som räknar ut volymen. Vi kan väl låna lite kod redan här och snabba upp processen lite grann. Omkretsen då? Ja, om jag kommer ihåg min matte rätt så räknar man ut omkretsen som 2 gånger pi gånger radien. Så den här funktionen ska alltså returnera just detta. 2 gånger pi, och pi är ju såklart en del av mattebiblioteket. Vi kan använda oss av någonting som heter math.py för att räkna ut eller för att få reda på pi. Och sist så skulle vi ha radien. 2 gånger pi gånger radien, kommer ni ihåg det från skolan? Nu ska vi räkna ut volymen också. Volymen får vi som 4/3 pi radie upphöjt till 3. Det vill säga på den övre delen av strecket så ska det stå 4 gånger pi gånger radien upphöjt till 3. Och för att få radien upphöjt till 3 så finns det
precis som vi anade. I math-objektet finns det en funktion som heter pow som tar emot en radie och en trea. Och på det sättet så kan vi då upphöja radie i 3. Allt det där skulle divideras med en 3. 4 pi är 3 genom 3. Där har vi sättet att räkna ut en volym med. Vi har nu skrivit funktionerna som löser allt det här och jag tycker att det är testa time. Så vi hoppar till webbläsaren, kör en reload och radien 3,6 till exempel. Och med radien så mycket så blir det så där stort. Nu skriver jag 3,6. Vi tar och skriver 3,6 istället. Så där. Det som jag ser som felaktigt om vi ser så här är att vi får fruktansvärt många decimaler på detta. Vi får oläsbart många decimaler. Som tur är så går det att lösa. Om vi hoppar tillbaka till vår funktion och tittar på där vi skriver ut detta omkretssvar. Omkretssvar, ja det är ju ett tal. Vi använder en wrapper som JavaScript använder, eller JavaScript rättare sagt använder sig av en wrapper för att använda omkretssvar som om det vore ett tal. Ett tal kan vi göra mycket med. Till exempel finns det en inbyggd funktion som heter toFixed. Om vi säger toFixed 2 till exempel så avrundar vi det här till 2 decimaler. Så vi säger toFixed 2 på de där två och tittar vad som händer nu. Vi matar in radien 9 och ser att med radien 9 blir omkretsen 56,55 och volymen blir så där. Vi får 2 stycken decimaler på vårt svar tack vare .toFixed-variabeln som vi la på det där. Om ni undrar varför det inte fungerar om vi tar och skriver in en radie på 3,14 till exempel. Om ni undrar varför det inte fungerar, varför den säger med radien 3, så beror det sig om vi tittar i koden här. Vi har använt funktionen parseInt. ParseInt kommer att tolka det vi skriver som om det vore en integer, det vill säga ett heltal. För att kunna få med även decimaltal så kan vi använda oss av funktionen som heter parseFloat. Så vi skriver parseFloat istället, sparar och testar. Nu kan vi skriva 3,14 och få ett svar. Skriver jag tokigt ändå. Vi tar och skriver in 3,14. Observera att normalt sett så använder vi punkten för att säga kommatecken på tal. Så om vi skriver 3,14 så blir det riktigt. Med radien 3,14 så blir omkretsen så där stor. Och det var det jag tänkte visa i det här exemplet.